fick vi höra en Levin i action igen. En liten ragtime. Det här är en Levin modell 65. Jag har trott i många år att det är en modell 60. Men det är det inte. Utan det är en modell 65. Ja, i alla fall. Den här är från 1938. Vad har hänt med den här då? Ja, den är lite experimentgitarr kan man säga. Den här har jag haft i många år. Det syns det slits på den. Den var faktiskt jättefin skick i lacken när jag fick den. Så den har fått halsen omsatt, men det är många år sedan. Bandslipad, hela greppbrädan är faktiskt slipad, planslipad för att vara lite krökt i halsen. Men då var det enklare att ta bort banden och slipa det. Men för i somras så tänkte jag att den här behöver få sin omgång. För att alla ribbor här inne hade släppt. I princip allihopa satt löst och vissa satt riktigt löst. Så att den tog jag så här bakstidan på och gjorde X-bracing på. Men jag behöll det här stallet, det flytande stallet. Och det gör att det får ett väldigt twangigt och nasalt ljud. Som sagt, det är lite experiment. Skillnaden från när det var leather bracing och nu när det är X-bracing är inte jättestor skulle jag säga. Det ljudet som hörs mest är liksom det här stallet. Det blir väldigt metalliskt. Och jag tror också det bidrar till att bli väldigt nasalt. Den är lite mer responsiv. Den är lite mer balanserad i tonen. Det man ska tänka på är att alla ribbor satt ju löst i den här. Så att locket fick ju vibrera väldigt mycket ändå. Det var ju bara en tidsfråga innan den klappade ihop. Ja, men jag tycker den är skitkul i alla fall. Den är riktigt liten och skön att spela på. Fet hals och jättelätt spelad fast den är 013 på. Så kan man köra sånt där. Ja, men jag gör så att jag kör samma sång igen som var i början fast med bara den här då. Och utan EQ eller övriga pluggar. Så får vi hoppas. Får vi hoppas. Så får ni höra hur det låter. Så får ni se om ni tycker att det är kul att köra med X-bracing och sån här tail med stall.